och under söndagen vridande till väst eller senare nordväst. Förbättring till mest god sikt i hela området. Slut från SMHI. Så klockan 1:05. Det ska handla om politik och religion i Ekots lördagsintervju. Gäst idag Anna Berger Kettner som är ordförande för de kristna socialdemokraterna. Hon utfrågas av Inger Arenander och Thomas Ramberg. Välkommen Anna Berger Kettner. Tack. Du leder ju de kristna socialdemokraterna, Broderskapsrörelsen. Vad gör Broderskapsrörelsen för nytta? Jag tror att vi hjälper vårt stora breda parti genom att vara rufsiga socialdemokrater som ställer besvärliga frågor, och det behövs här i livet. Har du några exempel på att Broderskapsrörelsen har påverkat politiken på riktigt sedan du blev ordförande? Vi har varit med och sett till att partikongressen fattade beslut om 1%-målet, att det bör vara genomfört år 2005, förra partikongressen. Och vi har hjälpt till att lyfta frågor om barn väldigt tydligt inför den här partikongressen. Vi har också påverkat, tycker jag, på regeringen i en bra riktning när det gäller Mellanösternpolitiken. Att regeringen har fått hjälp att bli tydligare i den politiken, och det tycker vi är bra. När det gäller biståndsmålet har en del pekat på att den i verkligheten sjunker procenten av bruttonationalinkomsten som Sverige betalar. Det verkar inte gå så bra med just den där. Det har gjort det förut, men just nu jobbar vi ju på en ökning. Och det har också att göra med att när man har en ekonomi som går väldigt bra, så blir det ju väldigt mycket mer pengar. Och det leder till, då måste man se till att de som tar emot biståndet också får tid att anpassa sig till mer, så att de kan göra av med mer pengar på ett bra och genomtänkt sätt. Man ska inte öka biståndet för fort. Ja, man ska öka biståndet, men man ska öka det så att det blir bra bistånd. Tycker du att man kan säga att regeringens flyktingpolitik lever upp till det kristna kärleksbudskapet? Jag tycker att regeringens flyktingpolitik, det finns en bra grund i det. Jag tycker till exempel att det är bra att ha en gemensam flyktingpolitik i EU. Jag tycker att idén med Schengenavtalet är bra. Däremot är vi väldigt kritiska i Broderskapsrörelsen till hur det blir i praktiken. Dels därför att andra länder i EU trycker på för att göra flyktingpolitiken mer kortsynt och mindre generös. Och dels därför att den svenska praktiken på Invandrarverket till exempel är för lite. Man ger flyktingar för lite individuella rättigheter. Man bedömer människor för mycket i grupp. Och det tycker inte vi är bra. Vad skulle du vilja ändra på i regeringens politik i det här avseendet? Jag skulle vilja ändra en hel del i genomförandet snarare än i regeringens politik. Jag skulle vilja att människor som kommer till Sverige som flyktingar möts på ett sätt så att deras, varje individs personliga berättelse blir viktig, och inte till vilken grupp flyktingar de har. Och hur ska man ändra på det sättet för att få det dit? Ja, jag tror att det handlar väldigt mycket om det stöd som de som jobbar på Invandrarverket får. Om man inte får hjälp, alltså de lyssnar till oerhört svåra berättelser dag efter dag och ska ta väldigt svåra beslut. För att klara av att göra det och komma med nya ögon till jobbet varje dag, då måste man få hjälp med handledning. Jag tycker de borde få mera stöd än de får idag. Det här handlar om de människor som redan har kommit in här. Mm. EUs regler har fått mycket kritik för att stänga ute de flesta som söker sig hit. Vad tycker du om det? Vi är emot att man har, alltså att man ger flygbolaget uppdragen att sortera till exempel. Vi vill inte ha det så. Vi vill påverka. Men det är också, Schengenavtalet är bra på det sättet att det är viktigt att man delar på ansvaret för flyktingpolitiken i den europeiska gemenskapen. Det tycker jag är rätt. Sen måste vi ligga på ännu hårdare som land för att politiken ska bli mer generös. Vad tycker du då om att den svenska regeringen accepterat och inlämnat det här i den svenska politiken? Det är inte ett val som den svenska regeringen har haft. Det ingår i att höra till EU. Så att det är inte något som man kan ställa dem enskilt till ansvar för, utan det handlar om vi ska vara med eller inte. Däremot förväntar jag mig av den svenska regeringen, och tycker också att de i väldigt mycket gör det, driver på utvecklingen i Europa. Men där är vi tillbaka till vad som är Broderskapsrörelsens roll. Det är kanske viktigt då att vi i Broderskapsrörelsen hjälper regeringen att hålla ångan uppe i den här frågan. Vad har du och Broderskapsrörelsen gjort för att ändra den här politiken som du inte gillar då? Vi har talat med regeringen många gånger och vi har deltagit i den offentliga debatten, bland annat med flera upprop de senaste månaderna om det här, eller sedan i våras. Och vilka resultat leder det till? Ja, vi tror att det leder till att regeringen håller den här diskussionen högt på dagordningen, gjorde det under ordförandeskapet. Och det här är ett långsiktigt arbete, det är som
alla möjliga arbeten som kräver uthållighet och envishet. Och det gäller att ligga på hela tiden. Det går inte alltid att göra rubriker av det. Vad tycker du om att regeringen har en flyktingminister som försvarar den politik som man nu för i hägnet av EU? Jag gör en annan bedömning än hon i det. Och i delvis. Sen tycker jag inte alltid att hon blir rättvist citerad heller. I slutsatsen av det du säger att den svenska regeringen är bakbunden mer eller mindre av EUs regler och inte kan agera på egen hand? Idén om, med EU är att alla ska föra gemensam politik om vissa frågor. Och då blir det så ibland. Samtidigt så innebär ju slutsatsen också, och det är viktigt att komma ihåg, att Sverige har kunnat medverka till att många länder i Europa har en dramatiskt mer generös flyktingpolitik än tidigare. I och med att de också så att säga är bakbundna. Så är det när man ska göra saker tillsammans. Det är ett ständigt kompromissande. Nu är det här en av Broderskapsrörelsens hjärtefrågor, och du låter ändå väldigt försiktig när du, om man överhuvudtaget kan tala om det, kritiserar regeringens agerande. Varför är du så himla försiktig? Är det partilojaliteten? Alltså, vi är djupt kritiska. Vi är mycket kritiska till hur personer som till exempel... Alltså, två grupper som vi menar blir dåligt behandlade i Sverige idag är människor som har konverterat till kristendomen och homosexuella män. De blir inte bedömda som individer, tycker vi. Men det är inte nödvändigt, alltså det är inte allt. Jag tror att man ska vara mycket kritisk till konsekvenserna av hur den här politiken fungerar. Men det gör, man ska inte heller göra livet enklare än det är. Så jag menar inte att vara otydlig när jag säger att vi är oerhört frustrerade hur det här faller ut i praktiken. Men vi tror inte att det finns någon lätt lösning på det. Om det vore precis som du vill, jag måste bara slutföra detta. Mm. Skulle du då tycka att Sverige borde släppa in många fler flyktingar, ja, än vad vi gör? Det gör jag. Men jag menar också att det aldrig kan vara någonting som en regering bestämmer ensam. Alltså om vi ska kunna ha en generös flyktingpolitik så måste det vara ett gemensamt folkligt beslut. Det handlar om att alla möjliga sorters människor måste acceptera och välkomna flyktingar i sitt kvarter, på sitt jobb och i sina barns skolor. Och jag är oerhört trött på människor som har en massa synpunkter om det här, men själva förespråkar ett samhälle där de själva väldigt lite skulle beröras av en sån politik. Tycker du att det är rätt att bomba Afghanistan? Jag tycker det är oerhört viktigt att få tag på de som står bakom terrordåden i World Trade Center. Och att ställa dem till svars för vad de har gjort. Och det tycker jag framför allt därför att om vi inte ser det här som individer och som vi kan få tag på, och organisationer som vi kan få tag på, om vi inte erkänner att det här är fanatisk kriminalitet och inte religiös övertygelse det handlar om, då är det risk att vi lägger skulden på en hel etnisk grupp eller en hel religion. Och det är precis vad de här terroristerna vill. De vill skapa en värld där civilisationer står mot varandra. Men ska man tolka det svaret som att det är rätt att bomba, det är rätt metod att... Jag tycker inte att man ska tolka det så. Jag tycker att vi har stött USAs rätt att försvara sig. Nu, den andra saken som är väldigt viktig för oss, det är att skydda Afghanistans civilbefolkning. Särskilt som den befolkningen i åratal används som mänsklig sköld av just de här grupperna. De har utnyttjats och deras liv har förstörts av de här grupperna. De kan inte behöva lida ännu mer på grund av den här ondskan. Och då måste FNs säkerhetsråd nu... Alltså vi stödde USAs rätt att försvara sig, och vi har också i ett inledningsskede varit med och sagt att det här är förmodligen enda sättet. Det är inte ett bra sätt, men det är enda sättet. Nu tycker vi, det är om någon vecka senast börjar vintern i Afghanistan, det snöar redan. Och om 3 veckor börjar Ramadan. Och med anledning av det så tycker vi att nu är det dags att ta till drastiska metoder för att få fram hjälp till civilbefolkningen, till skydda civilbefolkningen. Nu måste FNs säkerhetsråd agera gentemot USA och Storbritannien och fråga dem om det här verkligen är en effektiv metod att fortsätta på det här sättet. Och det är förmodligen också så att ska vi få fram hjälp, eller jag tror att det är så att ska vi få fram hjälp, så måste det nu till en mycket speciell koalition mellan de grupper, de entusiaster, de eldsjälar, bland annat Svenska Afghanistankommittén, som har kämpat för Afghanistans civilbefolkning i decennier.
Och det tycker jag är en av de värsta kritiker vi kan ställa mot västvärlden och oss själva, att så få av oss har brytt oss i decennier här nu då. Och de som har kunskapen om var den afghanska civilbefolkningen befinner sig just nu, det är förmodligen så att USA har unik kunskap via sina spionsatelliter, så att de behöver hjälpas åt. Vad tycker du att FNs säkerhetsråd ska kräva av USA och Storbritannien då? Jag tycker att de ska kräva att de ser till att hjälpen når fram. Och då är det förmodligen så att ett bombsnartdropp nu eller mycket snart är nödvändigt. Men jag är inte militärstrateg, jag har svårt att bedöma. Det är igen en sån här fråga där det är lätt att ta ett slagord i munnen och säga nu ska vi göra så här. Jag kräver att de som har den kunskapen ser till att hjälpen kommer fram. En del hjälporganisationer och FNs chef för mänskliga rättigheter Mary Robinson och även det socialdemokratiska kvinnoförbundet har ju krävt ett bombstopp. Vad är din... Ja, alltså jag ställer mig bakom ett bombstopp om det är enda sättet att få fram hjälpen. Men det viktiga för mig är att man inte släpper trycket mot de här... kriminella människorna som gömmer sig bakom Afghanistans befolkning. Hur får man de där två sakerna gå ihop? Det är svårt. Det är jättesvårt. Det är som mycket i livet som är svårt att få ihop. Men det är nödvändigt att vi gör båda sakerna. Att vi både ser till att få tag på de här personerna, griper dem, ställer dem inför rätta och skyddar civilbefolkningen. Men om man ska sammanfatta det du säger så tycker du att den svenska regeringen borde idag kräva att FNs säkerhetsråd sammankallas för att ta ställning till det här? Ja, jag riktar mitt krav mot säkerhetsrådet. De har ett ansvar. Jag vill nämligen att FN ska få en starkare roll. Och jag menar att bollen måste ligga hos FNs säkerhetsråd. Men jag måste kunna säga till rådet att nu tycker jag det är dags. Nu är det dags att ta tag i det här. Det är akut. Är det fortsättning sen med bombning efter detta eller vad... Har du för synpunkt på det? Alltså jag kan inte... jag tror att det är viktigt att låta de som kan en sak... Jag kan inte tillräckligt mycket militärstrategi. Det är ett fruktansvärt läge. Vi måste få tag på de här personerna. Du har sagt tidigare att våld inte löser några problem. Mm. Vilka problem kan det här våldet lösa? Nej, våld löser inte några problem långsiktigt. Det är min personliga övertygelse. Men det är också så att... Jag lever i en värld där de flesta människor inte är pacifister. De överenskommelser vi har internationellt, de inbegriper våld, men det ska användas eftertänksamt och begränsat. Och det ska kanaliseras genom FN enligt min uppfattning. Alternativet, om jag skulle säga att nej, jag ställer inte upp på det här alls, det är inte en pacifistisk värld, utan det är en värld som regeras av internationella lynchmobbar. Som pacifist vill jag försöka begränsa våldsanvändningen och då tycker jag att en organisation där FN råder över det här är det bästa. Vad betyder pacifist för dig? Vad innebär begreppet? För mig innebär det att personligen inte använda våld i mitt liv, att försöka träna mig på det. Samtidigt är det ju förstås så att den som lever i Sverige och har levt här de senaste 40 åren har levt ett så skyddat liv att det knappast är meningsfullt att kalla sig pacifist. Jag är rätt skygg för det, men... Det är min grunduppfattning. Sen är det så att det handlar också för mig om att i de områden där jag är ansvarig och kan påverka världsutvecklingen försöka, och utvecklingen i samhället, försöka minimera mera våldsanvändningen. Men begreppet pacifism, det innebär att man kan göra undantag och använda våld i vissa sammanhang? ANC är en pacifistisk rörelse, har varit det. Fram till Sharpeville-massaken på 60-talet när en massa oskyldiga barn dödades av sydafrikanska myndigheter. Då sa man sig själv att vi kan inte längre hantera den här situationen utan att försvara oss. Och då lämnade man pacifismen som huvudlinje. Försökte använda våldet oerhört eftertänksamt och framförallt spränga sönder saker och så lite människor som möjligt. Så fort situationen i Sydafrika blev sån att det gick att lämna våldet så gick man in på det här som kallas för sanningskommissionen och som har kritiserats just för att den använder för lite våld, för att den inte vill gå hämndens väg. För mig är pacifism, alltså jag lever i en verklig värld. Pacifism är mitt ideal, jag vill gärna medverka till ett icke-våldssamhälle, men jag lever inte i ett icke-våldssamhälle. Och då vill jag begränsa våldsanvändningen så mycket jag kan. Du har tre barn som är rätt små. Mm. Hur förklarar du det här för dem? Ja, vi pratar väldigt mycket om det här hemma. Det påverkar ju dem väldigt mycket i sin vardag. Bland annat därför att de har många kamrater som har föräldrar som råkar väldigt illa ut i det svenska samhället just nu. Det finns otaliga berättelser hemma i Rinkeby där jag bor
om hur människor har blivit illa behandlade och terroriserade av andra kvinnor som bär sjal till exempel. Det... För att spetsa till det ytterligare, hur förklarar du för dina barn att andra barn som är helt oskyldiga dör i Afghanistan? Ja, jag försöker förklara det på samma sätt. Alltså, för 4 veckor sedan dog tusentals barn i veckan i Afghanistan också innan bombningarna. De flesta barn som dör i Afghanistan dör fortfarande på grund av att landet är misskött och oerhört fattigt. Världen är orättvis och barn dör av svält. Vi pratar mycket hemma av olika anledningar av att en massa barn i världen dör för att de inte ens har tillgång till rent vatten. Så vi pratar om de här svåra... Jag har inga enkla svar till mina barn, som jag inte har några enkla svar till mig själv. Det säger Anna Berge-Kettner som är ordförande i Broderskaparna, de kristna socialdemokraterna, som är gäst idag i Ekots lördagsintervju. Ni lyssnar på P1. Ska man tolka det du säger som att även om du inte tycker att det är rätt att göra det ena och det andra, så har FN alltid rätt, vad de än gör? Nej. När har FN inte rätt då? Nej, men alltså, den internationella rätten fastställer vissa regler. Ibland gör FN fel, men om jag vill att FN ska få en starkare ställning, jag tror ändå FN för det mesta är ett bättre alternativ än att till en djungens lag internationellt, eller såna här internationella lyrsmobbar. Då, alltså demokrati, den svåra saken med demokrati är ju att det inte alltid blir precis som man vill. Då måste man försöka förändra utvecklingen och driva på den och bråka och protestera. Men för mig är det oerhört viktigt att hylla demokratins principer även när den inte precis blir som jag vill. Du är ju ordförande i Broderskaparna, och i egenskap av det så sitter du också i verkställande utskottet i Socialdemokraterna, alltså den högsta partiledningen. Vad är det viktigaste beslutet du har varit med och fattat sen, eller som VU har fattat sen du kom med på de här mötena? Ja, jag sitter ju inte med i VU, jag är delegerad till VU, jag är inte vald till VU. Vad är det viktigaste beslutet? Den måste jag passa på. Jag har svårt för sådana där topplistor. Det har inte varit så mycket viktiga beslut. Nej, men jag är ingen bra på sådana där topplistor. Säg några då som skulle platsa bland de 10 viktigaste. Jag tror att det viktigaste i VU snarare än enskilda beslut är att det är ett öppet samtalsforum där vi försöker tala förtroligt med varann och väga, inte alltid vara tvärsäkra, utan väga olika möjligheter mot varann. Och det tycker jag har varit fascinerande att få följa det samtalet. Och att man orkar hålla i det även när det blir svårt, det tycker jag är väldigt bra. Vem pratar mest? Ja, det är flera som pratar mycket. Det som händer i VU-rummet är ju konfidentiellt, så jag vet inte. Men man kanske kan kvantifiera även om man inte säger något om innehållet. Nej. Det är klart att våran ordförande pratar en del. Göran Persson är ordförande, och det är en ordförandens uppgift. För att vara adjungerad så pratar nog jag rätt mycket. Har du gjort någon skillnad att du är där? Har du kunnat påverka något beslut? Jag tror att jag har påverkat, varit med. En av flera som har påverkat det här att barnfrågorna har lyfts så mycket i vårt parti. Jag har påverkat det faktum, jag vet att jag har varit med och påverkat det faktum att även icke-partimedlemmar kunde stå på socialdemokratiska listor i kyrkovalet, eftersom det inte längre är ett allmänt val utan ett föreningsval. Vad tycker du om den politik som statsministern för i Mellanöstern-frågan? Jag tycker att det är väldigt bra att statsministern och utrikesministern tillsammans för någon vecka sedan skrev en artikel där de väldigt tydligt visade att den svenska Mellanösternpolitiken står fast, att vi står bakom FNs resolutioner i frågan och så. Jag tycker det vore bra om den svenska regeringen i det läge som är just nu aktuellt med dödsskjutningar utanför födelsekyrkan och så, var tydligare, alltså kanske var mera, agerade mera tydligt än den gör idag. Men samtidigt är det väldigt många frågor samtidigt just nu, och det är kanske svårt att hinna med alla. Men jag skulle... Om jag är väldigt kritisk till den israeliska regeringens sätt att handskas med situationen, de skulle kunna använda USA:s förändrade hållning till att föra en bättre politik. De skulle kunna använda det som förevändning att de är tvungna. Det gör de inte tillräckligt.
Vad tror du det beror på att statsministern, som du säger, inte har sagt så mycket under det här senaste skedet? Det är svårt att spekulera i hur människors inre dialog ser ut, så det vet jag faktiskt inte. Du sa att han kanske inte hade tid. Ja, nej, men man ska inte ge sig in i spekulationer på det där. Jag menade inte så, utan jag menar bara att jag kan förstå att det är många frågor på agendan just nu. För mig är Mellanösternfrågan oerhört viktig och jag skulle gärna vilja ha... men jag tycker vad borde han säga? Ja, han borde upprepa det han redan har sagt, att Israel är en ockupant. Det har han skrivit i den här. Att Israel borde följa Mitchell-överenskommelsen. Att man borde lämna de ockuperade områdena. Framförallt att man inte borde ockupera igen. Och att det är oacceptabelt att de skjuter ihjäl människor på det sätt de gör. Att de är en ockupant när de gör det. Att det inte är samma sak som att palestinier försvarar sig mot ockupanten. Det har ju pågått en debatt under sommaren om Israel och Mellanösternpolitiken inom socialdemokratin. Göran Persson sägs ha varit alltför Israelvänlig. Vad har du för uppfattning om det? Jag tror att det är viktigt att vi har bra kontakter med både Israel och den palestinska ledningen. Jag tycker att det var särskilt viktigt när vi hade en Labour-regering i Israel. Jag tycker också det är naturligt att EUs ordförandeland har en bra kontakt med alla möjliga regeringar i världen. Men vad jag tycker stod ju väldigt tydligt i den här artikeln som vi skrev. Jag vill ha en aktiv Israel-politik. Jag vill att den gamla politiken förnyas, så att säga. Får fortsätta gälla men anpassas till det nya läget. Men med detta sagt då, vad tycker du själva frågan? Är politiken allt för Israel-vänlig eller inte? Jag tycker att våran politik bör vara tydlig. Och den bör säga, och jag tycker att det är sagt då i den senaste artikeln som Göran Persson och Anna Lindh skrivit. Vi är inte så Israelvänliga så att vi inte kan säga att Israel är en ockupant. Det står i den här artikeln. Jag tror att det rätt mycket handlar om hur det blir rapporterat vad som sägs. Men, du menar han är missförstådd? Nej, men alltså det är ändå så att han har nu för en vecka sedan skrivit en artikel där man väldigt tydligt fördömer Israels handlande. Och då är du nöjd med det? Ja, jag är nöjd med den artikeln. Och sen tycker jag att nu händer nya saker. Så vi måste hela tiden följa den utveckling som pågår. Hur tycker du att statsministern skötte den här konflikten som var med förre utrikesministern Sten Andersson? Den där sortens recensioner av andra människors konflikter, den är jag mig inte in i. Det var ju en offentlig konflikt och ja. Du var ju själv med på möten där ni i högsta partiledningen som sagt. Och han uttalade sig ganska starkt om Sten Andersson. Han sa att hans uttalanden var tragiska och sånt. Båda parter spelade ut den där konflikten offentligt. Jag väljer ändå att inte lägga mig i andra människors personliga konflikter. Du ser det som en helt personlig konflikt? Nej, jag ser det som en konflikt mellan två personer som de bör lösa. Den är också politisk, men det är deras ansvar att lösa den och den blir inte lättare av att jag lägger mig i den också. Till sist, du sitter ju inte bara adjugerad i VU, du är också med i styrelsen i Stockholms arbetarkommun. Mm. Och inför den här kongressen som ska äga rum i partiet snart så har ni skrivit en motion och det handlar om förslaget till nytt partiprogram. Och där tycker ni att det bör stå att ni ska vara beredda att överföra i samhällets ägo eller samhällets kontroll naturtillgångar, kreditinstitut och enskilda företag. Det tycker ni ska stå kvar där. Varför tycker ni det? Nu, om man ska vara teknisk så satt inte jag i styrelsen där motionen skrevs. Men du var med i arbetarkommunen och arbetarkommunen har tagit... Jag var medlem i arbetarkommunen, ja. Och arbetarkommunen har tagit jag var inte sitt medlemsmöte. Jag var på sitt representantskap och jag var inte representant. Okay. Betyder det att du står inte bakom det här då? Dels handlar den här motionen om det gamla partiprogramförslaget, inte om det nya. Men det här är fortfarande inte infört. Mm. Jag tycker det är viktigt att samhället har ett inflytande. Människor via samhället har ett inflytande i de viktiga överproduktionsmedlen. Men jag tycker att den här debatten om hur det exakt formuleras, alltså jag har svårt att förstå hur det... Jag tror att de här formuleringarna är väldigt obegripliga för många människor. Jag tror att vårt program mer måste inrikta sig till ett språk och till att ta upp frågor som engagerar människor än de absolut teoretiskt korrekta formuleringarna. Och precis hur vi vill att du ska formulera, det hinner vi inte höra. Vi tackar för att du var med i Ekots lördagsintervju då, Anna Berger-Kettner. Tack.
Och den här intervjun som genomfördes som vanligt av Inger Arenander och Thomas Ramberg, den kan vi höra en gång till senare ikväll efter 19-nyheterna. Så klockan blir 13:30. Melodier och refränger från förprogrammet heter Da Capo, programledaren Anders Eldeman.